Konsumenternas behov har länge sett likadana ut, men det som vi ser skiljer sig mycket nu är att beteendet förändras väldigt snabbt. Man hittar nya vägar att handla saker. Man uppträder annorlunda på internet än förr. Använder nya lösningar och så vidare. Att möta sin kund på rätt sätt är avgörande för alla företag. Men digitaliseringen medför stora utmaningar i hur företag ska möta sina kunder. Enligt en undersökning från Forrester så har endast 15% av företagen den kompetens och de resurser som krävs för att genomföra den digitala strategin. I det här avsnittet går vi igenom hur företag kan bygga upp en bra strategi för sitt kundbemötande. Anledningen till att konsumentbeteendet har förändrats är att allt fler har fått tillgång till ny teknik som nya betalningslösningar med Swish och BankID och också då handel från utlandet. Nya hemsidor då från till exempel Kina, Tyskland, Storbritannien där man kan handla. Och det är väldigt attraktivt att få det stora utbudet och kan få den varan direkt hem till sin dörr. Den möjligheten hade vi inte för 10-15 år sedan. Det är ofta väldigt populärt att man har modet och investerar i en ny teknik som möter kunderna, konsumenterna. Man har en ny app eller nya skärmar i butiken. Man har självbetjäningsstationer och kiosker i butik för att få kunderna att attraheras av just ens erbjudande. Men därefter så måste man också kunna hålla sina löften. Man ska kunna leverera det som man presenterar. Jag tror för att möta kunderna och kundernas beteende idag så tror jag man måste ha liksom en dynamik i att kunna erbjuda en tjänst och en produktsammansättning som är ganska unik för den unika kunden. Att du snarare har en upplevelse som är så som jag som individ vill ha den upplevelsen. Och det sätter ganska höga krav på dynamiken i dina bakomliggande system. Hur gör man då för att utveckla en digital strategi för företaget? Vilka fällor ska man undvika? Det finns såklart många fällor när företagen försöker utveckla nya tjänster och applikationer och så vidare. Det är viktigt att testa sig fram då, våga prova. Vi vet inte allting om framtiden och vi kommer inte heller göra det, utan vi måste våga testa, se om det funkar, justera lite och prova igen. Det är enda sättet att komma framåt egentligen. Misstagen som har begåtts historiskt är väldigt mycket kopplade till därifrån traditionell handel kommer från. Den har varit väldigt fysisk i sin karaktär och sen de senaste 15 åren så har vi haft en ganska stor utveckling av e-handel eller den digitala handeln och nu försöker de föras ihop och bli båda delarna. Och det handlar om upplevelsen för konsument återigen. Men då har fokus legat väldigt mycket på det fysiska. Du har lagt väldigt stora investeringar på frontend-teknik som egentligen inte har hängt ihop fullt ut med din backend och din logistik och ditt varuflöde. Och där tror jag den stora misstagen har gjort. Så att det är när du får de här två delarna att hänga ihop, både upplevelsen från konsumentperspektivet, men också varuflödet i bakkant. Det är då det blir riktigt spännande faktiskt. Vi på Livilo träffar flera företagare som inte riktigt har tagit steget, som kanske saknar modet och inte riktigt har en strategi för den här utvecklingen. Vi ser ju där att de har ju väldigt begränsade möjligheter till tillväxt. De har inte de rätta verktygen för att öka sin försäljning, för det är för mycket kostnadsdrivna manuella hanteringar idag. Enligt en rapport från Accenture Interactive upplever endast 1 av 10 marknads- och IT-chefer att deras samarbete är på rätt nivå. Men för att kunna nå sina kunder på rätt sätt är det direkt avgörande att de olika avdelningarna får det stöd de behöver. Det vi ser att företagare bör göra är att för att vinna kampen om konsumenterna mot sina konkurrenter där ute, det är att fokusera på det man är bra på, det vill säga sina egna affärer och sin verksamhet, och hitta en rätt partner för att få ett stöd i just hitta rätt teknik för framtiden. Det kommer bli mer och mer automatiserat och algoritmstyrt. Det är vi starka förespråkare och vi tror att den världen är redan här och det gäller att hänga med i det och inte vara så rädd för det. Om man nu möter de här utmaningarna på rätt sätt som många stora aktörer har gjort, som till exempel då Amazon och Google, och försöker samla in mycket data och information om kunderna och sen kan bearbeta det på rätt sätt och använda det effektivt i nya lösningar, då kan man ju vara först på bollen och hitta nya marknader som inte någon annan gjort hittills.